3, New and Aura. Öppnar snabbast, här kommer 7, Jason Doyle. Med att få in en 1, Winforce där i andra, 4, Day to Make Love. Galopp för 5, Canton's Beauty. 3, New and Aura, utvändigt 7, Jason Doyle i ledare grön 1, Winforce. 4, Day to Make Love där i andra. Längre ut 8, Caruso Boko, tredje ytter just nu för 6, Karisma HT. Ledande 3, A New and Aura, kommer upp till 500 meter. Kilometertiden är 1:14. Här kommer 8, Caruso Boko, strax i andra spår, ger rygg till 7, Jason Doyle. Tredje ytter då för 4, Day to Make Love. 1, Winforce, är där på innerspåren, bit ner som tredje på innen, 11, Explosich. I andra spår är 6, Karisma HT, Call It Home, S. Svarts, där i andra även Born Happy, med i klungan 2, Fly Photo. 3, New and Aura, 8, Caruso Boko, är där på utsidan. Kilometern avverkade, tiden 15,2. 3, New and Aura, i ryggen 1, Winforce, 8, Caruso Boko, 7, Jason Doyle. Där i andra spår, 54, Day to Make Love. Vi har ekipagen i mitten av svängen. 7, Jason Doyle. Här kommer 4, Day to Make Love. Gott gående sen en bit ut i banan, en bit fram till ledande 3, New and Aura. Luckan finns för ett Winforce. 3, New and Aura. På längder fortsatt för 3, New and Aura. 1, Winforce prövar, närmar sig sista biten. 3, New and Aura för 1, Winforce, A New and Aura.